Det där med ficklampan alltså. Åh, helt kolsvart. Ska vi göra med mig? Jag är inte rädd att skjuta ett barn alltså. What did he say? Nej, okej. Det där har inte jag sagt. Jag har inte sagt det där. Det är ett editat klipp, obviously. Såklart skulle inte jag skjuta ett barn. Varken i verkligheten eller spelet. Särskilt inte i spelet. Eller jag menar särskilt inte i verkligheten. Det är såklart värre. You wanna run that by me again? Särskilt inte i spelet. Eller jag menar särskilt inte i verkligheten. Det är såklart värre. Såklart jag menar att verkligheten var värre. Absolut. Gotcha, bitch!